Då ska vi snacka dubbelmoral. Exposa UK gjorde dig till större kanal. YouTube tog inte bort dina videos som ligger kvar. Olistade privat slickar du Jukes anal. Torka munnen stick. Du two-faced snitch. Du som teabag i prison break till Jukes bitch. Ska du göra musikkarriär? Behöver du hit? Behöver bara droppa en beat. Ge clueless en mic. Ni älskar Expose. Vänta tills ni hört min. Jag och Hydra skulle medverka i Jukes spökfilm. Du var på sportlovet men blev aldrig av. Hydra skrev till Juke men Juke han gav han inget svar. Det var samma spökserie han snackade skit om häromdagen. Han sa vi sjuka ego skickade sina armé med småbarn. Alla kreatörer är emot dig bitch. Jag tror du behöver en hård kram. Kul att se Tobias slänga sig soffan med dig. Jag menar den sletna skinnsoffan är fan äldre än mig. Du sa Tobias var Sveriges tråkigaste kanal. Ingen humor över använder ordet retard. Ändå sitter ni där tillsammans hand i hand. Hyra smått och flera mot en. Han behövde en andra man. Keku, en sant talang. Vi gör en Alexander Rask och bara skallar han. Och Keku, fuck din jävla subbox. Alla vet att du inte kan något. Ska vi snacka subs nu så utan Sigge hade du inte haft något. Jag vill ha mer subs, likes och kommentarer. Du kanske bara ger videos för att pulla dig själv i naveln. Jag vill hjälpa folk upp men ni drar dem ner. Jag skickar inte bilder till Krille, du blir bedragen av fler. Dina ögonlock hänger. Knarket minskar dig. Och säg fan inte nu att det var Krille som tvingade dig. Vad ska du göra nu? Baby jag ser svart. Kan inte du visa bilder på din och Jokers chatt så vi alla kan få ett gott skratt. Sluta sura över face reveal. Du fick 20k följare, säg tack. Jag hotar anmäla Hydra för att han tryckt mitt ansikte på en tröja. Det blir by the way hans nästa video men det är bara om ni undrar. Eller så kanske han pausar låten för kommentera. För ja, han kan inget annat. Vill ni höra min riktiga åsikt? Fuck Hydra och fuck Hydras mamma. Jag är 30 dålig pappa som bara gör fel. Men era föräldrar måste gjort ett bra jobb när de uppfostrar er. Jag läser era kommentarer när vi våldtar min fru. Önskar livet till mina barn och sen bara stormar mitt hus. Team Hydra, låter som Team Slina. Du är så lite för mig, hashtag Team Myra. Tror att du kan styra, spela korten fel. Hoppas Jocke ser din bluff och snart kommer syna. Jag är inte dubbelmoral, jag gör misstag. Jag står för min åsikt men YouTube är inte viktigare än mina barn. Därför tar jag ner videos när jag får hat. För alla vet att jag är större än dig även fast jag har slag. 75 000 brorsan här för att stanna kvar. 75 000 är vad Hydra tjänar en månad på sin kanal. 75 000 kronor på sprida hat. Ge mig 75 000 bitch så ska jag slå tillbaka. Jag behöver inte visa gamla prins så hela världen kan se. Subscore är inte övertalad. Det räcker för mig att bara du och jag vet. Du är en lugnare. Du har varit oärlig sen du började. Men jag steker dig på den här låten som en burgare. Godnatt.